Välkommen till en ny video på min kanal. Det är lördag och det är hide and seek. Och våran broder Nuki är tillbaka. Och han har fixat så alla hans gamla kartor är 50 spelade kartor nu. Så vi kommer kunna spela alla gamla kartor. Och Nuki kommer kunna bygga nya. Så vill ni se mer hide and seek, gilla videon, prenumerera ut på din klockan, Kevster under Supporter Creator och kommentera vad Nuki ska bygga. Gå med i min Discord när vi kör hide and seek, så kommer ni kunna spela. Filmstaden som ni ser, alltså 50 stycken har gömt sig. Och vi ska se om vi hittar de där 50 styckena. Hej hej. Okej, okay. Ja, då kör vi lobbyn alltså. Vilken är er favoritfilm på bio just nu? Där var ingen alltså. Kommentera det. Favoritfilm på bio just nu. Oj, blobs. Ohoho, 50 stycken alltså. Hur fan ska jag hitta alla de här? Ofta ingen satt i lobbyn alltså. Satt ingen i lobbyn. Mhm. Nej. Jag trodde det var en spelare. Här sitter någon. Nej. Där var någonting. Okej, här. Ingen där heller. Var fan sitter alla? Nämen. Martin, han blir alltid hittad först alltså. Vem sitter på dass? Gå och sätt där Lucas och Birdie. Det här med 1 HP är fett bra Nuki alltså. Okej. Jocke. Aj, aj, aj. Barbie-fan satt i rabatten. Jaha. Nähe. Vi ska hitta 50 pers alltså. 1 HP är det bästa nu, jag lovar. Här var det ingen heller. Ingen där heller. Nämen, okej, okay, okej. Okay. 6 stycken hittade. Pågående renovering. Ja, hit ska vi in. Oj. I am shark hittat. Aj, aj, aj. Jag har för mig att Nuki byggde någon sån här, typ så här Super Mario på kartan eller någonting. Har du, finns det, oj, oj. Okej, okay, okej. Okay. Nähe. Har vi sett några? De här är fan fett bra gjorda, han är kung Nuki, jag svär. Nej, vi har ett jätteproblem, det var det här. Nuki, vi får... Hallå. Jag kommer ut snart, okej. Okay. Vänta, vi får klippa här. Stå still bara. Hur fan kom du ut då? Vänta, fy fan. Nuki hade fixat banan, sa han. Fan. Ja, men alltså, det, exakt det där jämstället kollade jag och det funkade. Alltså, när jag var där inne. Så det okay. Måste ha buggat till någonting. Hur kom ni ut? Annars måste vi fan starta om igen alltså. Ah, fan. Oh, ja. Japp, japp. Det är lugnt. Jag är ute. Oj. Almgren, Nuki. PZ. Mhm. Mhm. Okej. Okay. Serverrummet är färdigt. Endast personal alltså. Adde. Alltså om någon sitter där så tror jag inte att jag ser. Om det sitter någon där kan du komma ut. Okej då. Ja, vi kör på dass. Här är det förbjudet, står det.
ska man kunna... Det här är fan ett gömställe. Jag kommer nog fastna. Jag, alltså, ej. Om det sitter någon där inne så får du typ komma ut, för jag kommer aldrig se dig. För jag kommer fastna. Hoppa in i dator. Du kommer inte fastna. Ha, hoppa tillbaka. Ej, du förstör och du springer iväg. Den där snubben ska vi banna sen. Fan vad tråkig kille alltså. Påminn mig att banna han sen stream och YouTube. Ah, Lord Luke, I miss OG Pump alltså. Snubben sprang iväg alltså. Vilken jävla fegis. Paja video, ja. Okej, vi har hittat 16 pers. Det är skitmånga mer kvar alltså. Kalle, vad håller du på med? Oh, vänta. Det här är Super Mario. Vilka känner till Super Mario då? Man kan hoppa... Va? Hoppa ut Mario? Oh. Jag hörde någon. Det här var fan, det här var smart byggt alltså. Hoppa in i Mario alltså. Det var någon som steppade alltså. YouTube. All right, vi har kollat Mario. Jaha, 16 pers. Var sitter resten YouTube då? Vågar jag hoppa ner där? Rasse? Jaha, ja. Här är något så här serverrum igen. Hej. Hur fan kom du dit? Hur fan kom han dit? Ja, här eller? Nej. Det där är skumt alltså. Ska man kunna klättra här eller? Okej, sitter det någon där så kan jag inte komma dit. Hur kom han? Nej. Big Lolitad med. Åh, oh, hitta en till. Not sweaty. Jaha, 20 pers hittade YouTube. 7 minuter, är det rekord eller? Mhm. Men var jag inte här förut eller? Nu kan man inte komma ut eller? Nej, fan. Jag får panik varje gång jag fastnar. Denna kartan byggdes innan de ändrade massa saker. Okej, 23 pers hittade. Det finns jätte... Vad fan sitter resten då? Okej. Har ni... Alltså... Tror ni jag missat någon nu eller? Det kan jag inte gjort eller? Vi ska se nu. Och här inne tittade jag ju. Japp. Datorn hittad. Jag har för mig att man kan hoppa in i någon. Nej. Okej, det här är skumt alltså. Det är 27 pers kvar. Vad har jag missat för rummet? Renovering. Vad har jag missat, eller? Tjenare, Kevster! Ofta ingen satt här uppe. Men alltså, vänta lite nu. Hur kan det vara så många kvar utan att jag hittat dem? Vi ska bara kolla en sak. Okej då. Okej, alltså. Det är någonstans någon gömmer sig utan att jag har tittat i gömstället. För det är ju svinmånga kvar.
YouTube, har ni sett någon på riktigt? Där var ett jävla gömställe. Nej, det var ingen där heller. Det här är jättekonstigt, det är skitmånga kvar. Oh! Man kunde gå ner där. Jag gled ner. Tack så mycket. Snirra jävla kung. Jag gled ner. Nej, hur fan. Okej. Okay. Det är 26 stycken kvar alltså. Det här är jätteskumt alltså. Det här är jätteskumt alltså. Är det någon som vet så får ni kommentera. Det känns som att det är några gömda ställen någonstans. Vi får ta en runda till och kolla läget alltså. Här har vi kollat. Det här är weird. Jag fastnar igen. Panik varenda gång jag fastnar. Han har så hemliga grejer i taket så att det ser in alltså. Jaha, då går vi på ut här, tvåan. Vi ska inte fastna på den här mittengrejen igen. Åh, jag missade massa här! Lucky och soul alltså. Jaha, 26 är hittade. Det finns jättemånga kvar. Alltså, sitter du under så vågar jag inte gå dit ifall jag fastnar. Lucke. Jag får mig att man ska kunna gå in i någon sån här grej alltså. Hoppa in i toaletten. Här ligger en massa bajs. Lakeland. Aj, aj, aj. Han satt i dass Lakeland alltså. 28 färs, de här kartorna är fett roliga alltså. Okej, nu ska vi se här. Vi har varit tvåan. Det är alltså 22 pers kvar typ. Var fan sitter de? Hej, du som sitter här. Nej, kan du komma upp? Ah, Hussein, jag gick över han. Om någon sitter här, kan du komma upp? Nej, det är ingen där. Okej, okay, 29 pers hittade. En fuskar. Är det någon som fuskar alltså? Sicken fuskis. Det känns ju som att det är någon jag måste ha missat här. Alltså det är 21 pers kvar. Eller 20 pers kvar. Jag för mig att man kan gå in i en projektor. Kan man gå in i projektorn, Nuki? Hoppa in i datorn. Det här är konstigt. Nej då. Vi kör lite hide and seek alltså, men jag har inte hittat. Det måste vara fler folk här alltså. Jag har varit överallt. Belinus. Är det någon i Mario eller? Oh.
Joyster Johannes. Victory. Ja. Nej, nu börjar jag bli. Vi har spelat in i 15 minuter. Tror du sitter en jävel någonstans eller? Vilka är det som lever? Kan ni skriva i chatten? Ni som är inne här. Det känns som att det sitter någon där inne, men alltså jag kan inte hoppa upp dit. Jag fattar inte hur fan de kom in hit. Du får tänka lite. Jag behöver ledtrådar snart tror jag, för att det börjar bli fett svårt alltså. Ja fan, man kunde gå in i en sån biogrej, men det verkar inte gå. Oj. Alltså, ingen kan sitta i lobbyn alltså. Kan man gå in i den här pengagrejen eller? Nej. Ett hål här eller? Nej. Okej. Jag behöver någon ledtråd. Alltså, jag fattar inte att det är 29 pers kvar. Det där gömstället var fett alltså. Salong 1, salong 2. Här är biorum 1. Oh my god. Ser ni vad jag ser? Hur fan kom du upp dit? Kan man ens hoppa upp? Vänta. Åh, kolla här. Aj, aj, aj. Star och Ogga satt där uppe. Det finns på andra sidan också. Hur missade jag det? Och det är spindelnät där. Flying Turtle sneezy och snurran satt där uppe. Aj, aj, aj. Jag kommer fastna nu. Vi hittade en GU med. Finns det mer sådana ställen man kan gå upp i eller? På taket kan man inte sitta. Vad är det för fusk? Jag minns. Vadå soptunnor salong 1? Oh my god. Man kunde gå in i en soptunna. Fasiken var illa. Den där ser sus ut. Ja, kanske inte. Den här sus. Nej. Alltså sitter någon på såna här buggade ställen så kommer jag inte hitta er. Hallå, om någon är under mig här nu, för jag går på någon tror jag, då får ni fan hoppa upp. Du sitter ju där ju. Hallå, kan du röra på dig? Jag har ju sagt det. Kan du röra på dig? Det sitter snubben där, kolla på han. Det satt 3 stycken i blommorna. Det där är sjukt. Okej, vilka har vi som lever?
Men jag har ju redan varit här, så om du är vid taxin så har du buggat, kolla här. Är denna ny? Vad fan är det här? Det här fanns inte förra gången, Nuki. Vad är det här för sjukt ställe? Kolla här! Han har åkt... Vad är det här? YouTube, det här är sjukt att jag har sett. Hur fan kom du upp nu? Nej, du får fan komma hit. Kom hit, så jag får skjuta dig. Det där var sjukt. 40, det är 6 personer kvar. Den där var fan gratis. Att jag inte såg den alltså. Jesus Christ. Den där var gratis, YouTube. Ja, ledtrådar då. Vi ska se vem den andra sitter. Det som är Biosol 3. Va? Oh my god. Jag är sämst på att hitta vissa varje musik. Ja, ledtråd. Det är 4 stycken till. Han buggade här. Oh my god. Hur ska jag hitta han? En meter ifrån dem. Men här har jag bett om... Vad gjorde du så? Alltså, aj, så man kunde gå in där. Ja, vänta lite. Det är en person kvar. Vem är den sista? Ja, hon kommer. All right, YouTube. Vi hittar alla. Det är någon som har lämnat typ. Pippi, ja. Vi hittar alla. Det var jättesvårt. Kartan är jättebra byggd. Kan du säga hej? Ja, kan du säga hej så får du se på Pippi. Gilla videon, prenumerera, kommentera vad Nuki ska bygga nästa gång. Okej, allihop. Säg hej då. Inte Pippi, säg hej då.